Nej, men här. Här blir perfekt. Jag visste väl att vi gjorde rätt som åkte till Gran Canaria. Blir det bra där? Nej, lite åt höger. Ja, vänster. Höger. Vänster. Höger. Vänster. Höger. Höger. Nej, inte så där mycket. Lite tillbaka. App, app, inte så där mycket. Men lite längre fram. Lite tillbaka. Alltså, allvarligt talat, fan vad dum du ser ut. Tror du det spelar någon roll vars filten ligger? Men vrid den lite. Så, tackar, tackar. Det här blir ju perfekt. Jag dryms också här om du vet. Ja. Men parasollet, det hämtar du väl först? Ja, jag vill ju inte bränna mig så här första dagen, förstår du väl, älskling? Ja, älskling! Tack. Hola, Vanabay cerveza, ja? Hola, what? Vanabay? No, no. Thank you. Thank you. Thank you. Peter! Kom hit! Vad är det? Säg till den där killen, han är jättekonstig. Be han gå! Excuse me, my wife would like some privacy if that is okay. Okay. Drinks. Vill vi ha något att dricka? Jag har redan sagt nej. No, no drinks for us. No? Exactly, we do not wish to order any drinks. Vad sa han? Han sa nej. Vadå nej? Ja, men alltså han upprepade det jag sa. Ja, men varför går han inte då? Jag vet inte. Sorry. Kan du please go? We want noll. Si, si. Ja, se där. Det är tur att någon av oss kan språk i alla fall. Jättekul att den här semestern är förstörd. Tack.
One big bear for the ladies. You wanna? Me wanna what? The food. Yes, just bring me something tasty, please. Thank you. Här älskling, kolla vad jag köpte åt dig. Knepen när man har varit på charten några gånger.